Går det här beslutet eller kan inte uttala mig någon om det är i förtur utan, eller i förväg, utan vi måste avvakta den här utredningen och vi måste avvakta hur rättspraxis ser ut just när vi gör den här tvåårsomprövningen. Det finns ju andra ärenden där ni har fattat beslut som rör just barn. Vad kan man säga om dem? Vad händer där? Ja, då måste du precisera dig. Vad menar du? Vad händer generellt där? Generellt alltså, så har den här HD-praxisen som du pratar om, ja, högsta förvaltningsdomstolen, utan att gå in i enskilda fall. Ja, vad har det generellt sett betytt för just situationen med små barn? Så här? Ja, alltså det finns ju enskilda fall som har fått en minskning av sina assistanstimmar i den statliga delen. Då. Och det kan handla om föräldraansvaret, men det kan också handla om att vi bedömer att vissa insatser är sjukvårdande insatser, och då har ju hälso- och sjukvården ett ansvar för att tillgodose det behovet. Då. Ja. Och det pratas en del om primära behov här. Vad är det för begrepp? Ja, alltså menar man de grundläggande behoven då? Eller? Grundläggande behov. Ja. Förklara begreppet grundläggande behov. Ja, det handlar ju om personlig hygien. Det handlar om att kunna äta. Det kan handla om att förflytta sig. Som är grundläggande behov, och när de uppgår till 20 timmar i veckan, då går ju den statliga assistansersättningen in. Annars är det då assistansersättning via kommun som gäller. Är det ett grundläggande behov att kunna andas? Det beror på vilket sätt man andas. Hur då? Ja, alltså det är ju självklart ett behov för överlevnad att kunna andas, men det kan vara så att man andas via en trakt till exempel, och då kan det vara så. Det är ju sjukvården som gör de här bedömningarna, så jag kan inte säga något generellt där heller, men det kan ju vara en sjukvårdande insats då. Men från ert perspektiv, är det ett grundläggande behov att kunna andas själv? Jag förstår nog inte frågan när du säger så. Är det ett grundläggande behov att kunna andas själv utan till exempel utrustning eller hjälp från människor runt omkring? Ja, men då är det ju inte ett grundläggande behov, för då kan man ju andas själv. Då blir det inget assistansbehov om du andas själv. Jag förstår nog inte frågan. Men om jag inte kan andas? Ja, och du gör det till exempel via en trakt. Ja. Det är då som sjukvården gör en bedömning huruvida det är sjukvård. Och då är det inte ett grundläggande behov. Och då är det sjukvården som gör den bedömningen, det är inte Försäkringskassan? Nej, precis. Så det påverkar inte er bedömning? Ja, alltså som praxis ser ut idag så är det inte ett grundläggande behov att andas via trakt eller sondmatas till exempel. Så ur den aspekten så... Så det får man inte hjälp med assistans från den statliga assistansen? Nej, inte som praxis ser ut idag. Vad har du att säga till dem som tycker att det är... Ja, i ett sånt här fall, om assistansen dras in, vem är det då som ska vårda den här pojken? Ja, det handlar ju återigen om det här med att det finns en helhet i det här. Va? Den statliga assistansen är en del, den kommunala delen är en annan, och sjukvården är ytterligare en huvudman när det gäller att tillgodose det totala behovet för Amadeus. Då. Så vad blir det konkret då ifall ni drar in den statliga assistansen? Vem är det som ska vårda pojken? Ja, vem som ska vårda honom är ju svårt att säga, utan det handlar ju om vem som ska ta ansvar då för att tillgodose behovet utav assistans. Och då är det ju då de här tre huvudmännen som kan vara aktörer här. Sen vill jag säga att jag har ju jättestor respekt för det här med att Amadeus är ju ett barn som har ett stort behov, och jag kan förstå föräldrarnas oro, även om jag inte själv har någon erfarenhet av att leva med ett barn som har en funktionsnedsättning, så kan jag ändå relatera till det här att man som förälder självklart vill sitt barns allra bästa. Och jag, på så sätt så förstår jag ju deras oro.